nu ska gå då till lite historik runt Röllingen och Fiskartorpen och ön överhuvudtaget, så är det ju så att det har ju i stort sett alltid funnits djur där ute. Eftersom det har varit en häradsanvändning och delägarna fick ju släppa sina ungdjur ofta ute på såna här öar. Så att historiskt sett så har det ju aldrig varit så mycket skog som där idag. Då. Det var ju... Nu håller han ju på en dag då för granbarkborren, men tittar man på lantmätaren skrev 1808 att det var småskog och i skrevorna mellan bergen i stort sett. Annars så var det ju inte mycket skog alls. Så det tyder ju på att det har gått djur där jämt. Och fiskarna som de bodde där, de hade ju kor. De hade en och två kor som de... till husbehov, självhushåll helt enkelt. Det var ju fruktansvärt igenväxtat. Det var nog många som röskade på huvudet när vi skulle börja när de tänkte att det där vore aldrig. Men det fanns i botten, jag hade sett det. Svartkämpar till exempel fanns det, rödkämpar. Det har jag inte sagt, men det fanns ju där i botten. I alla fall, betesmarken har ju växt igen och vi har ju sett att det fanns en väldigt intressant fauna, flora och fauna på marken där som var. Och det blir ju bara om det betas ganska kontinuerligt. Så att det ska ju skötas på ett visst sätt helst då för att de ska må bra. Så att, gärna att de får fröja emellanåt och alla växterna. Det är inte fel att beta dåligt ett år. Det gynnar bara växtligheten äntligen på sikt. Att de får fröja. Från och med 1950 när de flyttade fram till ungefär 2000 då, så fanns det inga djur där ute. Men nu är det djur där de har varit i 20 år. Så att vi har återfått den här fina markfloran. Det ska bli intressant att se i framtiden. Nej, men det är intressant, för nu börjar få den där öppna karaktären hos själva torpet. Och det har det ju varit historiskt sett. Jag har aldrig hittat en gammal ekstubbe eller en gammal tallstubbe i betesmarken. Och själva kärnan på tallen, den sitter ju flera hundra år nästan. Och ingen ek heller, för den kärnvirke på eken, den håller ju hur länge som helst. Men jag har inte hittat en stubbe som har stuckit upp den. Men hängde in tomten så fick djuren gå på utsidan. Så har det ju varit i hela Sverige egentligen. Men det har man ju praktiserat där ute ända fram till 50-talet. Så var det. Man stängde in där man odlade. Och så fick djuren gå fritt utanför. Så att, och det var ju praktiskt, så det gick inte åt med så mycket staket. Ja, alltså, fjällkorn är ju en gammal lantras. Och sen är hon väldigt lätt. Det är bara naturmark. Och vi får ju ha dem på skogen också där ute. Och de är ju väldigt smidiga ute i terrängen. Och ska de sen beta sankmark? Jag menar, jag har ju vuxna kor som väger kanske 300 kilo. Jag menar, de trampar inte sönder så mycket i sankmarken. Som en köttdjur gör. Och korna förr var ju inte stora. De var ju tämligen små. Framförallt på såna här torparställen så inte fick man den bästa korna man köpte efter den bästa. Utan man fick det som var över liksom. Ofta. Så den passar väldigt bra i naturbetesmarker faktiskt. Och de här som vi har, de är inte höga och kastande. Därför har vi fjällkor. Jag vet inte, jag var kär i fjällkor första gången jag såg när jag var bara 9-10 år.
Vi tog till bil med morsan och farsan en gång i södra Dalarna. Hedemora trakten någonstans tror jag det var, ja, där. Och tyckte de var så fina. Men det är de ju, tycker jag. Men, och ska man ha en lantras som passar bäst i självhushåll, det var så det började. Det var ju fjällkonen lagom kom i början. Och jag har haft lite andra djur med, men jag håller kvar med fjällkonen.